Hallå allihopa, välkommen tillbaka till kanalen Mustache. Jag är Standerboy. Tjup, tjup. Det är jag som är Pattan. Och vi menar, det är jag som är Peach. Ja, det är Peach. Vi kör vidare i Super Mario Bros. Wonder. Och jag är lite intresserad av det här. Det här är bara en challenge, tror jag. Ja, break time. Är du redo för en challenge? Jag är redo för en challenge. Jag är redo för en utmaning. Vi har den här badgen nu, men... Ja. Det var en tråkig badge. Jag vill ha en annan badge. Ja, jag tycker att den var tråkig. Dash and go. Hold wide... Okej. Jag sa, varför är jag alltid sist? Ja, yep. Oh, det var inte så svår challenge kanske. Varför är jag alltid sist? Men du går med en sorts respekt. Varför är jag alltid sist? Det är cool. Varför är jag alltid sist? Jag vet inte. Peach! Vad gör den här grejen då? Kan jag ground, kan man ground pound där? Det är en smurf som har kräkts. Det ser orimligt ut. Du menar en smurf som har smurfat? Ja. Här är jag smurfat! Kolla! Oh, ja. Jag har smurfat lite. Jag såg Gargamel som smurfade lite grann. Jag smurfade lite grann. Vilken, kolla en flodtest. Kan man bli en flodtest? Let's go! Jag vill bli en flodtest. Åh! App, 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 okej. Då fick jag... Nej. Du tar alla mina grejer. Vill du ha den här? Alla mina grejer. Jag kan ge dig det om du vill ha. Nej. Det här kan jag inte byta. Då så. Wii! Nej. Ursäkta. Åh, vad roligt av de här. De här gillar jag jättemycket. Aj! Aj! Stopp! Stopp och belägg! Ah, let's go! Oj. Wonderful! Fantastic! Ooh. Det här var ju inte fräckt. Oh, Peach, det är Peach block. Det kan bara du ta. Jaha, vad kan jag? Vad händer då? Ska jag vet det, ska inte. Jag stå här för dig då? Vad händer? Jag vet inte vad jag kan göra! Vänta. Det gav en som! Alltså, det är orimligt. Vänta, nu finns det inte ovanför. Jag måste kolla på skojskull. Men jag kommer inte upp här. Det var det svåraste hoppet jag har gjort. Ever. Nej, det går inte, vänta. Okej, okay, du får inte. Du får inte. Jag ska ju tvätta flodhästen. Oh, my bad. Du, det här är som en sån här kudde som man kan bara springa in på. Jag gillar det. Oh, vänta, va? Men, jag tror jag försvann upp i himlen. Oj, va? Ursäkta, hur är det möjligt? Nämen. Vänta. Ett P-block. Ja, vänta, kolla här. Parkering. Kolla här. Oj då. Det var det värt. Måste parkera. Ja! Spring, ta alla mynten! Ja, jag hoppar ner här. Jag tror man ska ta alla de här stora, för det verkar vara en samling uppe i högra hörnet som ligger uppe. Man ska ha alla de här. Vänta. Det är inte för alla såna där. Men man blir inte lurad ibland. Jag blev lurad. Lurilur. Vem vågar lura mig? Elefant Mario. Ja, jag blev flodhäst. Det hade varit... Så det blir alltså extra rund och god magen. Det hade varit fräckt. Ja. Oh. Nej, men nu blev... Hade den här... Hade svampen en... Oj, kolla här. Det blir lite bonus. Nej, men... Vi har till. Du har ju en kraft. Du kan ta ut den. Du tar den också. Nej, men jag vill ju... Du vill ha en egen. Jag vill ha en egen. Jag vill ha den här. Upps. Ah! Bitch! Alltså, jag blir lite så ledsen ögat. Åh, nej. Nej, aj! Slutas bonka! Sluta med ditt bonkande! Ja. Vad har jag gjort för att tjäna att det är bonk? Joho! All right, ja, vart hamnar vi nu då? Nu får vi se. Nu får vi se. I, ah! Okej, jag misstänker... I mys kramlandet. Oh, Jesus. Upp på den. Men jag blir bara bonk. Nej, jag tog den. Jag blir bara bonkade bort. De bonkar bort den här tiden. Jag blir bortbonkad. Eller blir bortkramad. Han skulle få en riktig magkram. Vad är det då? Kolla nu. Nej. Jag ska flyga. Flyg där uppe. Nej. Det var inte där jag skulle hamna. Jag skulle ta ut hatten. Ja, jag glömde också bort vilken knapp det ska vara, men jag ska vara. R2 va? R1 tror jag bara. Nej, Z R. Jaha, det kanske är båda två. Kanske, jag vet inte. Ja, eller det... skaka, kan jag sitter helt stilla bara. Ja, skaka handkontrollen. Det är så skakig. Så skakig i handen. Oh. Oj. Oh, det var en till challenge. All right. Okay. Jag hittar fler frön. Wonder... Du får samla alla. Break time. Ska vi förstöra så mycket som möjligt? Försök att samla alla frön. Samla allihop. Ja, då kan du plantera dem och så kan du ha en trevlig trädgård. Ja. Ja. Oj. Break off. Jag älskar trädgård. Oh. Ja, det var...
Ja, vilken trevlig liten melodi. Yeah! Wonderful! Ja, men det här går ju som framåt. Ja, jag tycker det går ju fantastiskt. Fantastico! Fenomenalt! Fenomenalt. Men du, här, Journey to... Vad är det för någonting? Ja, vi ska skapa ett radioprogram. Professor Connect. Ah, det är man vill spela online. För man kan se spöken på folk som spelar online. Ja. Och så kan man, om de får... Man kan hjälpa dem om man vill. Eller ska man nej, säga då. Det vill inte nej! Ska hjälpa dem. Nej, för. Hjälpa folk. Det var det dummaste jag hört. Aldrig hört och dummare. Det var det dummaste jag hört. Poplin Shop. Okej. Okay. Play. Ja, de tar sådana där. Okej. Okay. Här kan man köpa saker. Each coin... Earn coin for defeating enemies. Oh, det här är badges. Det är en badge. Nej. Och det här kan man kan köpa en sån också. Det är ett varfrön jag pratar om. Ni kan köpa och jag blir en alldeles fantastisk trädgårdsmästare. Så kan det vara. Fånga alla. Plantera alla menar jag. Fånga allihop. Plantera alla frön. Det här. Buy one of these to get a standee at random. Alltså det, jag misstänker att om man typ dör då kommer den hoppa fram och bara boink. Okej. Okay. Vi köper den. Vi köper en sån. Vi köper den. Boink. Oh, jaha, nej, okej. Okay, posing Mario. Posing? What? En posör. Okej. Okay. Vilken rackare. En posör. Ja, men vi kan använda en annan badge. Vi använder ju inte den vi har i kuppen. Nej, precis. Vi använder ju verkligen inte den. Den här gör bara så vi allmänt får mynt från fiender. Ja, men det är bra. Pengar ska vi ha. Men vi ska ju ditåt, men här är också det spännande. Ja, vi går hitåt. Vad är det här? Sten som fan. Men, jaha, okej. Men det kan vi inte. Så vi ska gå. Vi måste gå hitåt då. Ja. Ja. Vi måste ta rensa. Rensa på fiender. Och blubber där. Nu får du hoppa in här om du vill. Ja, tack. Oh, mountaineering. Wiggler race. Nu ska vi åka på mask. Eller jag menar, sluta larva dig. Jag tänkte hoppas han stiger. hold Y the move. Okej, reach. Okej. Vi ska vara snabbare än den. Ja, men han är rullskridskor, det är orimligt. Ja, det är orimligt och fuskigt. Det är livsfarligt. Han är rullskridskor. Rullgriller. Rullgriller, va? Vi pushar. Ja, nu blir det superpower. Yeah. Yeho! Oh god. Du, vi är... Undrar om vi måste åka ner i backen där. Pichu. Go, go, go. Oh, snap. Ah, jag är rädd. Ja, du kan bara springa in i det. Aj! Aj, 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 aj. Nej, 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 nej. Spring, Pichu, snabbare. Jag är snabbare. Nej, Pichu! Han var också synkad. Vad bra. Ja. Jag är rädd, men jag springer så fort jag kan. Jag är långt bak, men det går framåt. Det går framåt. Jag är i nedförsbacken. Oj, du kommer att äta upp mig. Nej, det gör han inte. Han är på eget spår. Nej. Oh, Jesus. Oj. Elius spår. Nej, det här var ju... Varför var det så lång bana? Jag gillar det, men... Kom igen. Vi borde ha gått där nere. Då hade vi kunnat få lite mer boost. Det borde vi verkligen. Men vi blir påhejade i alla fall. Nej. Skräpigt. Oh, let's go! Det var ju lite stressigt. Det var såhär nonchalant han åkte vidare med rullgrillerna. Ja. Kolla vad jag har som inte ni har. Han är lite fuskilusk. Ja. Men det... Jag också. Borde ta och ge honom en propp. Eller jag menar, det är nu man ska säga. Sluta larva dig. Giva honom på moppo. Ja. Vad vilken moppe fick han? En grön. En grön? Auto super mushroom. Oh, vi får en super... Okej, okay, tack. Do you wanna wear it? Maybe later. Tack för presenten. Vad var det vi fick? Men vi fick en... Jag kan kolla. Vilken badge jag tror den ger oss en svamp i ett tillfälle. Ja. Men det kan vara på random. Vi får kolla. Okej, vi ska gå upp till den. Vi har inte råd med den än, så vi måste... Nej, men vi kan gå ner kanske. Då har vi det här. Start a course with a super mushroom power up. Jaha. Jag tror man bara är stor. Om man är liten så blir man stor. Okej. Okay. Ja, det var tråkigt. Det var lite tråkigt. Ja, men jag vill vara störst. Då kunde du ta det. Du kunde ta det super mushroom. Nej, men jag tänkte, jag vill ha större. Jaha, du vill ha super duper. Alltså störst. Super duper mushroom. Ja, jag tänkte att jag skulle bli jättestor. Elefanten. Jump against the wall, then press B to jump straight up. Okej. Okay. Oh. Ja. Det vill jag ha. Ett, nej men, Q.
gudars. Åh, oh, fick du inte? Ah, okay. Nej, tack för att jag inte... Tack för att du bara äter upp allting som... Ja, men kul, kul. Jag är snäll. Kul. Vänta, vi måste ta den här, tror jag. Eller? Kul. Så. Oh god. Nej! Oh god. Oh, vänta, det kan vara... Jag tror att det kan vara... Vänta, nu ska vi se. Men, hallå! Hallå! Ja. Jag tar det där. Puff. Kan du flyga lite grann ändå? Nej, jag gjorde bara något trick. Ah. Jag trixar luften. Alltså, jag är ju... Alltså, P i Peach står för parkour. Ah! Förbaskad, man ska ju vara Peach. Det känns som en sån här OP-karaktär. Ja, det är... Jag är liten, men nagande god. Liten, det är bra. Just nu är en liten sessa. Nu ska vi se här. Då har vi... nu kan vi... nu får du en till... Vad heter det? Ja, vi fick den nu, så vi kan, om vi vill, använda ja. Den. Fast det är du som måste trycka player 2, står det, av någon anledning. Vill du ha den? Ska ta den, eller? Jag vet inte. Vill man ha den? Nej, strunt i den. Alltså, för samtidigt, de här mynten är inte så... Vi har ju liv, men för det där är den som bara... Nej, vi klarar oss. Ska vi gå till borgen nu, eller vad tycker du? Vi kör borgen. Vi kör borgen. Är det du som blir rätt med anledning? vad tog du över för? Hur gick det? Jag vet inte. Vad är det nu då? Titta. Här kommer fröt. Mm. Jag tror man ska dit för att gå till Bowser. Pekar jag. Som vi ser till höger. Men... Ja, här var det konstiga tentakler. Men samtidigt finns det en massa grejer man kan utforska här, så det känns lite... Here we go! Pike Rock Plateau, please. jag tycker det här ser coolt ut. Det är jättehäftigt. Tentaklerna. Kommer det vara en bläckfiskarinne? Kan vara. Vad jag kollar på? Vi får väl se vad som händer. Vi får se. Wow, de här var ju... Au! Läskiga saker. Oh god! Nej, vänta. Ja, okay. Jag ska vara snabben. Jag som är den största snabben. Oh. Du, här händer någonting. Okej. Ja, nu ska vi se. Det är massa magi. Kolla, klassiker från Mario 3. Kul dig. Kul referens. Ja. Jag gillar den. Ska man förstöra den här kanske? Alltså, man kan ju förstöra. Nej, jag vet inte om vi... vet inte, det spelar så bra. Okay. Kolla. Okej. Killen är med. Här har vi det. Jag är med. Oj, jag håller på... Jag kom på att jag är lite långsammare när jag har snabel. Oh. Vad är det som du vet? Vad är det långsammare med snabel? Klassiker. Ja. Nu det här blir... Jag blir så himla inne i det här. Det blir spännande det här ju. Undrar om vi kan... Hur tar man sig in där? Jättebra fråga. Kan man... Jag tror man ska gå igenom röret här nere. Kan man gå in här? Nej. Här tror jag. Nu sänker jag. Ja, men du får krypa. Jag kom precis in där. Let's go. Nej. Nu händer något. Är det på tid nu? Kommer det någonting? Oh god! Oh Jesus! Åh nej! Jag är rädd! Oj. Det kommer. La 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 la. Jag glömde slå. Ja, men det är lugnt. Min snabel, den är det kraftigaste. Ah! Den mest fruktade snabeln i kungariket. Jag vet inte om vi ska... Är det meningen alltså, vi ska... Går det på tid, eller? Jag vet inte. Där, ta den snabbt som tusan. Jag tar den. Ja! Ja! Du har fått fröt. Jag blev lite stressad. Jag vet inte varför. Det känns som musiken som rampade upp för att det ska bli hyss, liksom. Oh god, nu känns det ju bossigt också här. Ja. Vänta, önskan. Japp. Yeah! Okej, jag tar med snabben. Du spottar eld. Du slår med snabben. Oj, vilket skratt. Vilket elakt skratt. Ja, okej, det här var ju... Right. Här får man välja. Vill du ha snabben eller vill du ha... Snabben? Ja, det är väl snabben. Jag tar snabben. Det blir ingen blomkraft här. Nej, inte. Nej, här du. Inga blommor. Jag gillar att knappt ryms. Japp. Det är precis samma ryms. Baby Bow! Nu tror att ni ska kunna stoppa mig, men jag ska leka. Vi ska leka fult. Så är det. Just det, vi ska trycka. Det är så två där, jag vet inte varför du tog över. Jag vet, jag har ingen aning. Det blev bara så. Då kanske vi latchar. Jag har en haklapp också. Smaka på den! Jättesnabb i alla fall. Nej, jag tänker att jag vill bara... Bam. Ge det på snabben! En smäll, sen var han ute.
Nu får han en power-up. Ah, oh, what? Men du, han såg ju jättekul ut. Wow. Vilken cool... Ja, men det är lite grann som prinsessa på ärten. Ah. Jag tänkte, nu om vi åker på den där, då kommer vi bli... Au! What? Jag ska bara... Nej, men kolla, man kan slåss där också. Oh, god. Jesus. Oh, vilken cool power-up, oh god. Ja, han är väldigt långsam nu. Ja, men det tänkte jag, han var så dålig där i början. Tänkte, då ville de bara göra någonting fräckt. Det här jag menar, de missed game. Alltså, ja. Nintendo, de got going on, man. Ah, kan du buffa på honom? Ja, jag buffade lite grann. Ah! Oj! Alltså, jag buffade på det, men du tyckte inte om det. Ta snabben. Jag tar den. Nej! Jag tappar ju snabelkraften. För att allting pausades. Åh, snablar också. Peach! Fast det var det Bowser Jr. Det var Mini-Babau. Det var Mini-Babau. Mini-Babau. Oh. Nu fick jag snabben. Ja, den landade på den då så. Ja. A royal seed. Ett kungligt frö. Mm. När du får det kungliga fröet, då vet du att det är dags att vända blad. Ja. Ja. När du tar det kungliga fröet. Jag tänker att det blir bra. Kolla vad fint. Se, det var fint. Du kan tacka elefanterna. Du har planterat ett alldeles eget slott. Du kan tacka elefanterna. Vi gjorde ett bra jobb här. Ja, Mario räddade det här. Kan hon stoppa Bowser eller inte? Ja. Den här grejen är borta. See you later. See you later. Okej, så nästa värld är ju till höger, men vi har ju inte ens kollat så mycket alls där på vägen till vänster. Kan vi kika vänster upp? Vi tänker kanske? Att vi ska göra det, men man skickar iväg oss nu bara. Vänster upp, och så passar ett rör ner till... Ja, oh, nej, han gick bara vidare. Petal Isle. Mario, please! Jag är upptagen med att utforska, kan jag få göra det? Snälla Mario, snälla! Jag har lyssnat, du måste prata elefantspråket. Ja. Oh god. Okej. Cloud Piranha. Ingen kan ens komma i närheten. Okej, okay, av mina extrema fisar! Han är mästaren av fisar. Det är därför färgade i olika färger. Fruktansvärt dålig magen. Men du, så den här kan ta bort den? Ja, du tar bort den fjärt. Ja. Det är lite grann som en odörspray. Det blir lite fräschare. Ja. Kolla! Ah! Odörsprayen! Oh. Gör den du kan. Nej, men det där kändes ju mycket bättre. Det där var ju förra veckans chili. Ah, det är drans. Jag älskar den här fjärten. Den har jag sparat i en månad. Nu ligger jag grott. Jag vill gå och kolla andra världen! Ja, kan han sluta snacka? Please! Sluta gaffla! Please! Okej, Florian, don't care. Please! Oh my god, vi kommer verkligen inte få ta oss dit. Jo, nu. Nej. Vi är tillbaka till Pipeplaton. Pipeplaton? Det är här det händer. Pipe Rock. Det är här det händer. Jag ska gå upp här först och främst. Ja, här har vi. Det här känns... Det är en till Bullrush. Det är nivå 4, hör du? Bullrush. Ekese perse. Oj. Vi gjorde samma sak. Vi vet inte riktigt. Så där ska man inte göra. Jag hoppar bara rakt fram. Ja, men jag tänkte bara ska man toppa på den. Nej. Undrar om vi behövde bara vänta, ska vi ta upp. Nej, men nu kommer de här. Vi ska hoppa upp på dem tror jag. Det är en sån. Då står vi bara på dem. Det kanske det vi ser på den andra banan också egentligen. Inser jag just nu. Oj. Nej, de där gjorde ont. Oh god. Okej, de där gjorde ont. Längre fram. Aj, karamba. Det gjorde jätteont. Ah! Jag är ett spöke. Okej. Sluta spöka dig. Åh, nej. Okej, tack. Jag kan inte stå stilla. Jag måste springa. Ja, jag skyller allt på dig. Nej, men snälla, jag är inte det. Jag gör mitt bästa. Det är sniglar. Franska sniglar med vitlökssmör. Oh god. Delikatess. Ooh. Ja, men jättekul att jag fick vara med på den här banan. Ja, det var jättekul. Känns extra roligt. Vad trevligt att du ville vara med. Ja, nej, men det var fantastiskt. Ja, jag kan fortfarande inte... Hallå, speed up. Jag ska hoppa upp och ta i dig. Då förstår jag, okej. Ja. Den där vill man ju upp och ta. Ja. Boink!
Nähä. Ska han bara... Jag tror han skulle gå runt. Nej, det blir inte kan så. Kan du hoppa på skalet? Nej, kanske inte. Det kunde du göra. Ja, okej. Vänta. Oh, Peach! Nej, jag hann inte. Jag hinner aldrig. Du är så nära. Oh, jag får aldrig vara med. Peach! Ja, men det var ju spännande, men det var ju klart man förstår att man ska stå på dem nu. På den förra banan när vi sprang som galningar, då var det ju, kändes jättetajt hela tiden. Så. Ja, ja. Nu förstår jag ju. Det gäller att se det för en innan man blir smart. Ja. Men awesome, men hörde du? Här får den här videons slut vara nämligen. Jag är lite sugen på att se vad som finns i röret här nere. Och det är också ett ställe här borta vi kan gå och kolla på. Lite sugen på att kolla vad vi hela tiden. För här var det ju som en... Nej, det var stenblock. Ja, det var stenen som trillade här. Vi kan inte gå där än, hur som helst. Så. Jag vill kolla vad som är röret i alla fall, men det gör vi i nästa. Ja, vi inspekterar röret. Vi är ju trots allt, eller du är en rörmockare. Jag är trots allt en rörmockare. Och den cliffhangern tar vi till nästa avsnitt. Ja, det gör vi. Bananas. Glöm inte bort att lämna en like, kommentera, prenumerera och allt det där roliga. Ja. Och skriv vilken era favoritkaraktär är. Återigen, det är alltid kul att veta vad ni spelar som när ni kör det här. Jag röstar på giraffen. Och så ses vi nästa avsnitt. Tills nästa gång, det är jag som är Danne. Jag som är Pattan. Hejdå!